När kommer han någon gång? Förlåt att jag är sen. Vad kul att du är här. Låt festen börja. Åh, vad gott det ska bli med mat. Ja, nu börjar vi äta. Och förresten, grattis på födelsedagen. Åh, tack! En boll! Kom så kastar vi boll! Oj, bästa festen! Får vi vara med? Självklart! Kom så dansar vi! Kommer mina dansande ormar? Ja! Tack för festen! Jag orkar inte, men nu måste jag gå hem! Hej då! Hej då!